Hej och välkommen till den här filmen där jag tänker jag ska försöka visa hur man kan jobba med enkla tabeller i R. Vi ska först läsa in vårt datamaterial. Det är det som vi använt tidigare. Så vi har ett datamaterial som står brottsoffer, kön, ålder, utbildningsår, rädsla för brott och effektivitet. Och som vi vet, om man gör en enkel tabell, så kan göra den över brottsoffer. Så gör vi på detta vis. Och om vi vill då göra den till om vi vill då titta på procenten, gör om den till en procent, så kan vi använda oss av pipes. Den nya pipesen som finns i R. Då gör vi en prop table. Och så kanske vi också vill ha den här till 100. Och då får vi fram då procentandelen här. Vi kan dessutom lägga till här ytterligare då en pipe för att få ner på antalet decimaler. Sätter den till 3 och kör vi den, och då får vi det till en decimal eftersom den rundar av dem på 3. Alltså från 0,8. Så det här är ju ganska basic då. Vi kan ju också då göra en tabell. Vi tittar på kön till exempel. Och så har vi då crime victim. Och då får vi ut de där talen som vi har då där. Och om vi då vill göra den till en, kolla på procenten på den också, så kan vi göra på samma sätt då. Vi kan ju också manipulera den ytterligare då, precis på samma sätt som vi gjorde ovan. Nu tänkte jag att om vi ska göra det här till en tabell, så ska vi inte göra riktigt på det sättet, utan vi ska jobba med både de här värdena vi har här och procentvärdena som vi sen får. Men först då så ska vi ladda in ett par paket. Vi kan göra det. Vi använder Pacman. Om du inte har Pacman, så skaffa det är väldigt bra. Eftersom de laddar in de paket man inte har. Vi ska ha ett paket som heter Nitur, typ, om jag uttalar det korrekt. Vi ska också ha ett paket så småningom. Markdown. Vi ska gå in i Markdown också och kolla på lite saker. Vi kör in den där. Vi ska också ha ytterligare ett faktiskt paket som heter Cable Extra. Så, och de hade jag ju då redan installerat. Men har inte installerat dem, så kommer de att installeras åt er. Den här då ska vi då göra om till ett objekt. Vi ska kalla den för tabell 1N. Eftersom det är här vi ska hämta våra n-tal så småningom, så därför döper vi den till n. Så kan vi köra den. Så ska vi ha ytterligare en tabell som kallas för tabell 1p, proportions. Och då gör vi om den helt enkelt till prop table. T1N1. Vi vet att om vi gör den här T1N, så kommer ni se att vi får våra värden här. Det vi vill, det är att vi vill räkna den här på radprocent. Och ettan här, det anger att vi ska räkna radprocent. Hade du satt en 2, då räknar den på kolumnprocent. Men vi vill ju ha radprocent här. Så då ska det alltså vara en 1. Vi ska ju snygga till den här på en gång då, så att vi inte får, så att den inte blir så. Oops. Vi ska snygga till den här på en gång. Så vi ska ha round. Vi ska köra med 3 och så kör vi den här med gånger 100. Så. Jag har kommit in ett tecken där. Så. Och nu har vi då 2 stycken tabeller. Nu skulle vi kunna slå ihop de här så vi kan trycka in C-bind och slå ihop dem helt enkelt. Då skulle vi vilja ha T1P först såklart och T1N sen. Och då får vi då en tabell här. Nu ska vi... Ja, vi kör på så. Vi kan hoppa över hit och så kan vi ta bort allting igen så vi får lite mer utrymme. Så kör vi den. Nu ville vi ju egentligen inte ha alla de här, utan det som vi är intresserade av, det är de som har blivit utsatta för brott. Alltså 18,8, 19,5 och n-talen då som är 256 och 206. Så innan vi slår ihop de här till T1, de här på det sättet, så kan vi manipulera dem lite grann. T1n, så om vi tar ut den här andra kolumnen, den där kolumnen. Den här alltså nu då.
Då får vi det värdet. Så kan vi göra på samma sätt då med ett p till ett andra kolumnen. Och så döper vi om de här också då, till t1. Där ska ju inte heta n, utan den ska heta p. Tar vi ut den där. Och då får vi en tabell som vi vill ha. Och den här skulle vi då kunna döpa till tab. Och så kör vi den. Och då har vi en tabell som ser ut på det sättet. Nu kan vi också manipulera då rubrikerna på den här. Så vi kanske då vill ha kolumnnamnen på tab. Då vill vi då kanske ska vara vi kanske har andel brottsoffer. Vi har haft procent där också. Och här ska vi kanske bara en. Och då ska jag köra den igen. Då får vi ut värdena där. Vi kan också manipulera row names här. I den här, så vi kanske vill ha det på svenska, inte på engelska. Och då skriver vi då kvinnor och män. Så ska vi köra den igen. Och då får vi kvinnor och män. Och då har vi en liten tabell där. Om vi då vill göra den här ännu snyggare så kan vi använda oss av det paketet som vi nu alldeles precis la in då. Då har vi tab. Kör vi den här, då får vi ut det här i HTML. Och det var inte riktigt det vi ville ha. Det blir inte jättebra. Vi måste definiera formatet på den här. Så formatet, så kör vi då pipe. Och pipe, då gör den markdown-tabeller. Och de funkar ganska bra i utskriften här. De här pipe-tabellerna funkar också ganska bra om man vill sen göra om det här. Om man vill exportera den här tabellen sen till Word. Men då kommer den se ut på det sättet. Den här går att snygga till väsentligen. Så vi kan till exempel få den att vara CSS i centrum. Så align. Så vi säger att de här två kolumnerna ska vara i centrum. Då kan ni se att den ser ut på det sättet. Det blir betydligt snyggare. Det här är då ett ganska enkelt sätt att göra en tabell. Men tänk nu om vi också vill lägga in ytterligare en variabel här. Så för oftast gör man ju så. Jo, jag ska också säga att ytterligare en sak vi kan göra är att vi kan faktiskt lägga in en titel också på till den här caption. Och då kan vi döpa den här då utsatthet för brott. För enkelhetens skull. Så. Och då får vi vår tabellrubrik också till och med där. Men det här kan man ju se då, den blir liksom helt okej att titta på och vi ser exakt så som vi vill ha den. Men som sagt, vi skulle kunna då lägga till ytterligare en variabel här. Så om vi kör in den här så vi har inga fler kategorivariabler, men vi kan ju ganska enkelt göra om ålder till en kategorivariabel. Så då gör vi så att innan vi går in på den här tabben, vi kan ta det här efter då. Så innan vi gör själva tabellen så kan vi göra om den här. Så vi tar diff age cat och så tar vi då df ålder kan vi se mindre än 30, det blir bra. Om ålder är mindre än 30 så ska vi då ha, gör vi den här till en faktor eller en kategorivariabel yngre än 30 år. Och då tar vi då igen, kopierar vi den där. Och så kan vi då ta, vad ska vi se, lika med, så vi ska vända på den där. Man är lika med 30 eller äldre och man är, låt säga, yngre än 50, så är man mellan 30 och 50, så är vi ytterligare en till. Och då tar vi bara den här, vi tar bort den där och den där, så sätter vi in den där, så, oj! Shit, 5 stycken. Så, 50. Så där ut de där delarna. Och så blir det då 50 eller äldre. Och så tar vi bort de här. Vi ser om den där funkar.
Ja, då får vi, har vi då en variabel här. 50 år eller äldre, mellan 30 och 40, 40 år eller yngre. Vi skulle behöva vända lite grann på den där. Då behöver vi göra om ordningen på den där variabeln. Så. Då ska vi ha yngre än 30. Vi ska ha mellan 30 och 50. Och vi ska ha 50 eller äldre. Det där ska vi se om det där fungerar. Yep. Och nu har vi den i den ordningen vi vill ha. Nu ska jag hoppa över här så att inte jag blir i vägen. Sen kommer upp igen. Och så kan vi ta den där som en C-bind. Så, den ordningen vill vi ha. Yngre än 30, mellan 30 och 50, 50 år eller äldre. Vi ska kunna skriva in order också. Men då har vi alfa våran som variabel. Och då kan vi då jobba med den. Det är på samma sätt, via en tabell. Hcat, och vi ska köra den mot brottsoffer. Så, det är precis den typen av variabel vi vill ha. Därför den här till T2N för att distingera den då från den variabel vi körde uppe. Och så tar vi då en T2P. Vi måste köra den där också, annars kan det bli tokigt. Och så tar vi då prop table T2N 1, för vi ska ha rad procent. Vi gör en pipe till round. Och vi ska runda den på 3. Och sen ska vi ta den då gånger 100. Så. Så kan vi köra med 2. Och så får vi se vad T2P säger då. T2P. All right. Och då behöver vi göra samma sak som vi hade där uppe då. Om vi ska kunna slå ihop den på ett vettigt sätt. Så vi behöver göra då en T2 med T2N. N. Så kan vi göra så där. Det funkar inte bra att göra sådär. Sån här då. Nu tar vi T2N. Och så ska vi ha 2. Och så får vi ändra den där till en P. Då kan vi slå upp de här då till kanske någonting vi kallar för tab 2. Vi gör en C-bind på dem. T2N, så vi binder ihop de här, T2P. Och så kan vi då kika på den här, kan vi gå upp här igen och ta bort dem där så att vi ser allting hela tiden. Så, då har vi den där, men vi vill ju ha den där tvärtom. Vi ska ha P först och N sist. Så, sådär. Så vi har N sist och P först. Det vi nu ska göra då är att vi ska slå upp tab 2 och tab 0. Vi behöver inte göra några colonize på det för att vi har det där uppe. Vi kommer ändå behöva jobba in det senare. Men nu ska vi inte slå ihop de här med C-bind. Vi ska inte sätta dem på kolumn. Vi ska ju rada dem här på rad. Så det blir alltså R-bind. Och så tar vi tab och tab 2. Och där ska den ju se ut. Då får vi kvinnor med en yngre. Och vi får ålder där också. Och då kan vi döpa den till tab då. Och så kan vi göra det på det viset. Och nu kan vi då köra den här igen. Och då får vi en lite mer då utvecklad tabell. Sådär. Där vi då kan se kvinnor och män yngre än 30, mellan 30 och 50. 50 år eller äldre. All right. När vi har gjort det då så skulle vi ju kunna också titta på hur man kan göra då medelvärdesanalyser. Vi har ju också ålder, utbildningsår och därmed poliseffektivitet. Vi kan titta i alla fall på ålder, utbildningsår. Så gör vi en ganska demografisk form av analys här helt enkelt. Nu analyserar vi inte det här överhuvudtaget, utan vi tittar bara hur vi kan göra med tabellerna. Och när vi gör en medelvärdesanalys använder vi oss av T-apply. Och
I det här fallet då, vi kan börja med ålder. Så tar vi ålder och så listar vi den på crime victim. Och så ska vi ha då ett medelvärde på den. Och så NARM lika med sant för att vi ska kunna köra den där också. Där har vi våra medelvärden. De ser ju ganska, ja, det var väldigt många decimaler på dem. Så vi behöver ju helt enkelt, och precis som förut, så behöver vi göra oss av med decimalerna. Och jag tycker att vi nöjer oss med en decimal. Nu blev det ju något fel här, tydligen. Ja, jag vet inte varför den räknar det som fel. Ja, där har vi en sån där. Okej. Okej. Så. Sådär, så är 50,0 och 50,7. Vi kan dessutom då ta fram, vi kan ta fram, via t-test kan vi ta fram konfidensintervaller. Vi kan först döpa då den här till t3, kan vi döpa den till. Till och med till 3. T3, ja, men det blir bra. T3 blir bra. Och så tar vi då och gör en t3cl för den lägre. Konfidensintervall låg, tar vi t-apply, fh, list, df, oj. Här ska vi då ha en funktion. Egentligen behöver man inte skriva det där fan. Man kan skriva bara function på en gång. Men nu gjorde vi det. Och så tar vi då vårt x, och så har vi conf int, så att vi vill ha våra konfidensintervaller. Så tar vi den första där. Kan vi kopiera den här och så tar vi vår andra. Jag kanske ska göra den där så man ser det lite bättre. Till och med vi ska ta och göra så här faktiskt så att det syns. Så att de inte blir så röriga de här tabellerna. Eller de här koderna. Så tar vi den bort. Och vi gör samma sak här. Nu ska vi se U för upp och då ska den här vara 2. Så, då kan vi köra de här. Det gick inte alls bra det där. Nu ska vi se för den där inte ville köras då. Så den funkar ju bra. Och nu funkar den också. Okej, okay. Jag vet inte varför det blir fel första gången, men det funkar i alla fall. Kan vi titta på dem? Så vi har T3. Nu ska vi ta bort den där också. T3, T3CL och T3CU. Nu ska man ju då kanske önska att man hade tagit bort decimalerna på de här också. Vi gör det på en gång. Vi blir bra med dem. Använder oss av pipes. Så, kan vi köra med det igen. Så, nu har vi dem. Decimaler så som vi vill ha dem. All right, så hur ska vi nu kunna slå ihop de här på ett bra sätt? Ska vi prova att köra då igen med en cbind? Nu ska man göra så här, cbind T3 och så tar man T3CL T3CU. Då får vi då här våra konfidensintervaller, men det är inte riktigt det här kanske vi tänker oss. Att vi skulle vilja ha en variabel här som indikerar, eller en kategori eller en kolumn som indikerar våra konfidensintervaller. Så vi behöver göra om de här på något sätt då. TCL och TCU till en variabel. Och det kan man göra med ett kommando som heter paste. Så vi ska ta 3 och så döper vi bara om den här till CI som konfidensintervall. Så vi paste. Och i den här då så tar vi först 3CL, den första. Vi tar T3CU, den andra. Och så säger vi åt den också att vi ska vilja att den där ska separera med 2 stycken såna här streck. Så, nu kan vi kolla på hur den ser ut. T3CI. Ska jag lyfta upp den där. Så, så där ser den ut. Och det där blir precis vad vi vill ha. Då kan vi ta bort de här 2. Vi kan ta bort dit och så kan vi bara ändra den här till I. Och då får vi en tabell som ser ut på det sättet. Om vi nu vill så skulle vi då kunna göra då en sån här markdown-tabell på den där.
Nu ska vi se. Vi behöver döpa den till någonting då. Vi kan döpa den återigen då till tab eller något sånt. Och så tar vi tab. Och så ska vi då köra formatet. Det ska vara en pipe. Vi kommer ihåg det. Och då ser den ut på det viset. Inte helt tokigt. Vi kan göra också align. Och så tar vi då cc. Och då får vi en ganska snygg tabell som vi faktiskt kan ha någon typ av nytta av. Och så. Vi kan ju även här. Nu hade vi inte gjort om någonting i den här tabben. Så att den ser bara ut sådär. Så. Vi kanske vill också på samma sätt som förut att vi fixar med kolumnnamnen här. Och då blir det ju då column names först kanske. Och våra kolumnnamn ska ju vara medelvärde och CI 0,95. Det var den konferensintervallsnivå vi hade. Och sen vill jag ha row names också. Och då är det ju tab. Vi kanske ska göra det så att det blir jämna. Så. Se. Då har vi brottsoffer. Lite klumpigt kanske, men egentligen så vill vi kanske se mest brottsofferna då, men här vill vi jämföra oss med brottsoffer mot de som inte är i det fältet. Och så har vi brottsoffer. Och om vi då kör den där igen, då får vi en mycket snyggare tabell. Den funkar inte alls, för vi har inte kört den där. Nu har vi medelvärde och konferensintervall. Supersnyggt! Wow, vi kanske här också då vill lägga in ytterligare värden. Så vi, precis på samma sätt som föregående då, så kan vi ju titta på vad vi har. Den där kan vi återanvända. Vi kan köra den här ovanför egentligen. Vi har ju då också utbildningsår. Då kör vi utbildningsår. T-apply. TF. Edu. Years. List. TF. Nu kommer katten ner. Ska jag bara stänga igen den? Så. Just det, vi ska ha. Och så crime victims. Och det här kan vi då köra in i min. Nu är equals true. Kan vi göra så. Vi kan ta bort det här. Ska ni se att det kommer funka ändå. Behöver inte ha mer än där. Jag brukar ha mer bara för att det blir klart och tydligt då. Så, det ser vi vårt medelvärde. Och så kan vi då dessutom göra om de här på en gång då. Vi klistrar in två stycken. Och så gör vi om de här helt enkelt till. Nej, lille vän. Ja. Så. Nu ska vi se. Nu blir det tokigt här för att katten kommer i vägen. Tar vi bort den där. Och så. Den där måste vi då göra om till en tvåa. Så döper vi om den där då till. Vi kanske ska döpa den här till T4. T4CL för lågt. Nu är katten ut igen. Och T4C upp. Så. Nu blir det fel om det. Vi måste också ha de här. De där ska inte se ut som katten var och störde. De ska absolut inte se ut sådär. Men vi kan åtgärda det ganska fort. De ska ju vara t-test. Och så x. Och sen borde de ju funka
Nu tror jag vi gör så här igen då, så att vi inte får så röriga koder. Så. Så, och så ska vi också göra en sån här. Nu ska vi se om det funkar bättre. Ja, nu funkar det. Och då får vi då som tidigare, vi kan titta på det också, T4CL4CU. Vi hoppar över hit och drar upp den där så att vi kan se vad som händer. Så, då har vi våra konfidensintervaller och vi har våran, det vi saknar här nu är ju återigen då, vi ska ta den här. Vi ska också ta den här och hoppa ner så att det blir snyggare. Så vi saknar återigen, eller vi har för många decimaler. Så vi rundar av med round som vi gjorde tidigare. Så vi använder sådana här pipe-funktionen för att vi ska behöva, så att det ska bli lite enklare för oss att skriva koden. Så, nu ser det mycket bättre ut. Nu skulle vi då, gör vi precis på samma sätt som tidigare, att vi gör om de här två CU till en CI. CL CU till en CI. T4 CI med paste. Nu tar vi då T4 CL T4 CU och så SEP. Separerar vi den, två streck. Så, det funkar bra. Då kan vi sen då binda ihop den här till T4 till T4 CI. Då har vi återigen då samma typ av tabell som vi hade tidigare. Då kanske vi ska kalla den för tab 2 då. Precis på samma sätt som vi gjorde där uppe. Och då har vi ju då tab 1 och tab 1 och tab 2. Då kan vi ta bort lite saker här som är i skräpar och i vägen. Då har vi helt enkelt då våran. Ska vi binda ihop dem här och då ska vi binda upp dem med R-bind, för vi ska binda upp raderna, inte kolumnerna. Så tar vi R-bind, tab och tab 2. Och då får vi då här våra värden. Nu har vi de här brottsoffergrejen här. De har ju. Det är ju inte brottsoffer det där. Det är ju medelålder. Det var ju helt fel här som står här. Är den här? Ska man vända på den här? Det här ser inte så snyggt ut. Det ska inte vara, det ska vara så här. Ej brottsoffer. Så ska det vara. Det funkar inte den där. Det kan aldrig funka för att vi har inte gjort om den där först. Så vi gör om den här till ett tab. Och då kommer den där funka. Medelvärde har vi kvar där. Så medelålder är brottsoffer, medelålder brottsoffer. Och så behöver vi då fixa till de här två andra. Och då var ju det utbildningsår. Ej brottsoffer. Det är inte det världens nyaste, det är väl utbildningsår brottsoffer. Men jag tror ni förstår principen i alla fall. Nu ska vi se, den där funkar men inte den. Och den där. Vi ser om vi har missat någonting här. Nu. Jag tror att det var inte riktigt inläst som det ska. Och nu kan man ju se de olika värdena här. Och vi kan ju återigen då göra den här till en snygg tabell. På det viset. Ska vi se om vi kan få upp den där lite grann också så den syns. Så. Helt okej tabell. Även om det man kanske kunna gjort den där lite snyggare. Eller utbildningsår och sådär. Men hur som helst. Jag tror att ni förstår principen. Där kan man pyssla på med ganska mycket. Jo. Om man då har gjort det här så kanske man då vill kunna exportera in de här tabellerna eller göra snygga tabeller direkt i Word, eller jag föredrar ju då att göra det som PDF, men man kan också göra det som en HTML-fil. Och för att göra det då så använder man egentligen då vanlig Markdown. Markdown är ju ett
markup-språk då, som man kan skriva för att kunna göra. Framförallt är den ju gjord för att göra HTML-filer tror jag i grunden. Och så. Men det finns då en R-markdown, en R-markdown som vi kan jobba i. Och det är väldigt enkelt då att göra det. Eller det är enkelt, men det är relativt enkelt då att arbeta med R-markdown. För att göra det då så behöver vi först och främst, vi kan dela på den här på hälften, så behöver vi öppna då eller göra en ny fil. Då kan vi döpa den här till, dyperna till tabeller och så är det RMD, det är markdown. Jo, om man bara gör en vanlig markdown-fil så blir det bara MD. En markdown-fil då har först och främst någonting som kallas för en YAML-huvud. Och den markerar man med tre streck så här på varsin ände. Så här skriver man då in saker i sitt huvud. Så title i det här fallet då kan vara tabeller. Där kan man också skriva in author om man vill. Ska vi inte göra det här. Däremot så ska vi då definiera språket så att vi får rätt språk på rubrikerna. I alla fall är svenska. Och det är det enda vi behöver göra just nu då. I R-markdown så kan man skriva en massa text. Så här ska man kunna då skriva till exempel. Så här gör man en rubrik. Så man ska kunna introduktion i det här dokumentet ska vi visa tabeller om brottsoffer. Sen behöver man då göra de här, behöver man göra så här kodchunks, vad tror man kallar det för. Och jag gör det då i Emacs, gör jag det genom en så här kombination. Jag trycker Ctrl C, Ctrl S och stort C. Och sen ska jag då välja språk och då väljer jag ju R. Och då ser den ut, okej, det där blev ju inte, det är någonting annat. Får vi göra om. Vi ser då om det kan fungera bättre den här gången. Det gör det inte. Nu gick det trögt. Se. Så, nu fick vi bort det. Före då kommatecknet här så kan man skriva in vad den här chansen ska heta. Så i det här fallet så ska det vara massa paket. Ladda in paket. Och här så kan man då definiera olika saker kring den här chansen då. Och det får ni läsa på. Så jag kommer inte gå igenom det i någon större utsträckning medan de basala sakerna man behöver. Jag brukar alltid köra en echo och så brukar jag köra en false för annars, jag kan visa det sen också, men det här gör ju att man inte får ut koderna i det dokument man sen exporterar. Ibland vill man ha det, men oftast brukar inte jag vilja ha det i alla fall. Jag kör dem som vanligt med en pacman. Så vi behöver ju som helt enkelt att göra om den här vi hade här, så vi kan ju kopiera saker här bara. Vi kan kopiera den där, slipper vi skriva den. Så, nu kan vi ta bort den där. Och sen behöver vi läsa in data. Nu får vi hoppas att vi inte har vandrat iväg. Vi behöver göra då en till sån här chunk. Så, och så läsa in data. Och den kan vi då döpa till läsa in data. Och vi gör samma sak här då, echo equals false. Och sen så gör vi då helt enkelt bara den här första tabellen så får vi se vad vi får för outcome på den. Jag tror att nu har vi ju skräpat ner den ganska så mycket så att den kanske blir lite rörig den här. Så. Vi kan ta och rensa upp faktiskt lite grann. Vi behöver inte ha den där. Vi behöver inte ha, om vi ser. Vi behöver inte ha någonting som visar resultat förutom på slutet.
Så nu har vi den här. Nu kan vi provköra då med den här så får vi se hur det blir. Vi kan köra den där som en pipe för den här gången, så kan vi fixa med det senare. Vi kan döpa den också till tabell 1. Då ska vi ha echo equals false. Då får vi jättemycket olika grejer. Och så brukar vi kan prova att köra den så. Då får vi se vad som händer. Då trycker jag ju då i Emacs på allt. E. Så får jag då en exporter, en vanlig markdown. Så tar den till en pdf. Trycker den så kör den. Det verkar inte bli något fel. Och där får vi upp våran tabell. Så ni ser att nu blir den en riktigt snygg tabell som man faktiskt då har någon typ av nytta med. Och som man kan jobba med. Och sådär. Eller som man direkt kan faktiskt då publicera. Vi kan också då gå tillbaka hit. Och så tittar vi på lite andra saker som skulle... Ska vi se vad jag tänkte på nu då? Jo, vi kan ju kolla då. Vad är det som händer om vi ändrar den här nu till om vi går ändå längst ner. Den här till pipe. Egentligen så ska ju den här då... kan man ha den som en latex. Eller egentligen. Det blir bra om man har den som en latex. Och så kör vi den igen. Trycker på fel knapp hela tiden. Då ska vi se om det händer någonting. Right, nu kom den hit med och ser helt knepig ut. Och det här beror ju på att vi behöver då definiera den lite mer. Den här grejen då. Vi behöver, jag vet inte, det står också att det blir någon error här tror jag. Vi behöver också ha någonting som vi då kallar för book tabs, tror jag. Nu ska vi se. Ja, book tabs. För då får vi bort. Ni ser här nere. Oj, inte där. Där. Ni ser att vi har de här strecken. De vill vi ju inte ha. Det är inte så snyggt. De blev det när vi gjorde den här som en latex. Varför man gör det till en latex? Det är för att då kan man lägga in fler funktioner i tabellgörandet. Det kommer ni se sen. Så vi går tillbaka hit. Och så kör vi den här igen då. Så, nu är vi tillbaka då. Nu ligger den ju allra längst här nere. Det var ju inte jättesnyggt. Det där får man ju justera på olika sätt. Men nu är vi tillbaka till att vi har den här första typen av tabell. Nu kan det ju vara så här att man, om man tittar på den här tabellen, att man skulle vilja ha rubriker här. Kön och kanske ålder. Och det kan man då göra via att vi har den här cable extra här uppe. Så kan vi lägga in ytterligare funktioner i... Vi kan ta bort den här tror jag. Behöver vi inte ha den här. Så kan man lägga in då ytterligare funktioner i nu ska inte göra så, för den här får duga som den är. Man kan lägga in ytterligare funktioner i den här cable-kommandot. Så vi gör en pipe och så skriver vi cable just det, vi ska, det har vi redan där. Cable styling. Här kan man lägga och fixa till med fonter sådär. Så ibland så kanske man vill ha en mindre font om man har en väldigt stor tabell. Då ska vi inte dona med det här då, men det kan man lägga in i den där. Kan vi titta på någon annan gång. Nu ska vi använda oss av ett kommando i den här cable extra som heter pack rows. Och den här fungerar då lite klurigt va? För att om vi, det vi behöver göra är att vi behöver tala om den vart i den här tabellen ska vi lägga in rubriker och vilka kategorier ska ingå som underrubriker i den rubriken. Så vi börjar helt enkelt då med kön. Så vi ska ha en som heter kön. Och då får vi titta på den här igen då. Det blir den första, den ska ligga här uppe först. Och så ska vi ha kvinnor och män. Alltså ska ett och rad 1 och rad 2 som ska då ingå som rubriker på den. Så då ska vi då definiera det på följande sätt. Så bara. Och om vi då kör den här igen, jag tror det här ska funka. Då ser ni, då får vi kön som en rubrik här. Så har vi kvinnor och män. Går vi tillbaka. Nu vill vi ha också då utbildning. Så vi tar back, rows. Och så tar vi då
utbildning. Bildning. Här är det. Så. Och då behöver vi då klura på var ska vi ha den här någonstans då. Vi har ju redan 1 och 2 som vi har gått förbi. Så vi går tillbaka här. Så har vi då 1, 2. Vi har först 1, 1, 2. Okej, nu ska jag ligga på 3. Du ska lägga in den alltså då på 3. Så då lägger vi in den på 3, 5. 1, 2, 3. Så blir det 3, 4. Så ska jag lägga in den ovanför 3an. Den kommer här. Så blir det 3, 4 och 5. De här ska vara underkategorier till den. Så då kör vi den också. Så får vi då titta på vad den blir av den där. Händer någonting där. Så, och nu har vi fått våran rubrik för den också. Och på det sättet kan man jobba på ganska mycket. Och det är ju ganska smidigt att göra på det viset. Särskilt då, alltså man får ju så att säga färdiga tabeller direkt från R. Och om man då behöver ändra någonting så kommer allting så att det sker automatiskt. Och nu kanske det är lite så här krångligt i början. Men när man väl fått in snitsen på det här så går det ganska fort. Och man får som sagt redo, snygga tabeller. Vi kan också då, om vi tar bort den här echo så ska jag visa vad den gör. Vi tar den här som true istället. Och det kan ju vara då, ibland kan det här ju vara bra att man kan visa då koderna. Så när man tar bort echo så ser ni då publicerar den också koderna i en liten sån här ruta. Om vi skulle göra det här till en HTML istället. Då måste vi ändra här nere. Vi ändrar från LaTeX till HTML. Så. Och så. Så har vi ett HTML-dokument. Då kör vi på den. Nu ska vi se, får vi öppna den här. Då får vi en mycket snyggare kod, liksom del här. Men vi får å andra sidan en fulare tabell, enligt min mening i alla fall. Men det i alla fall kan vara ganska bra om man jobbar tillsammans med någon och man vill visa vad man har gjort. Så kan man, får man då med sina koder och så får man då dessutom med tabellen. Och det är ganska bra. All right, då tänkte jag också så här, okej, men ni jobbar förmodligen, de flesta jobbar ju inte med R i Emacs, även om jag tycker det är väldigt smidigt och bra, utan de flesta kanske jobbar med det här i RStudio. Då tänkte jag så att ja, men vi kan ju titta på hur det här skulle se ut i RStudio, så vi tar den här filen vi har här och öppnar den helt enkelt i RStudio. Så nu har jag öppnat den här filen då i RStudio. Och då ser vi då att den ser ju precis på samma sätt ut. Vi kan köra alla de här olika koderna. Precis som förut. Så vi trycker Ctrl och Enter. Så kör den där. Vi kan ju också naturligtvis då trycka här. Lite speciellt. Så Run Current Chunk. Så kan vi trycka den. Kommer den också köra den. Och så kan vi göra samma sak här. Nu blev det ju fel här. Undrar om det är för att vi inte har laddat in den. Nu! Och så kan vi köra den här. Så nu kör den hela den. Och vi får massa output och grejer och sånt här. Och det är precis på samma sätt då som tidigare. Att vi kan köra de här variablerna. Men vi kan också nittra den här. Som det står heter på i RStudio språk. Till också då till dokument. Då går vi upp här till Knit Option. Så väljer vi kanske då Knit PDF. Och just det. Då kommer den inte göra den. Därför att det står ett HTML där. Så vi går ner helt enkelt då. Och här visar den också tabellen som vi får ut. Vi ändrar den här helt enkelt då till LaTeX. Fäller ihop den där. Jag vet inte varför jag gjorde det, men ändå. Kör om den här. Får vi se om den också kan skriva ut en LaTeX. Nej, vi kan inte skriva ut en LaTeX-fil. Det är här vi ska vara. Okej. Kan inte som att jag skriver ut den här textfilen. Nej, jag skriver inte ut den. All right, men då nittrar vi det här då till en PDF. Vart kan den ha tagit vägen? Det kan inte funka sjukt bra den där inte.
Aha, den har alltså created output som heter pdf. Då kanske vi kan gå in här i file. Så du har den döpt den till tabell i pdf. Så det här är den tabell som skapades i RStudio. Det är samma typ av tabell. Det som också är lite förnuligt med RStudio. Vi tänker att vi struntar den här. Så vi tar bort den här. Det behövs inte spara snart. I RStudio så kan man, om man går på file, så tar man new file, så kan man skapa en R Markdown template på en gång. Och här då kan vi döpa om den, så vi döper om den till tabeller 2 kanske. Vi tar bort det datumet för det är inte så intressant nu. Vi gör den till en PDF. Vi har den som en dokument. Om vi trycker OK här, då skapar den helt enkelt då en template med massa lite text här om saker och ting. Sen har jag då det där YAML-huvudet här uppe. Och sen har den lite, jag vet inte exakt vad den där gör. Men det är säkert bra. Jag använder mig inte av den där i Emacs så det funkar utmärkt ändå. Det funkar även här utan den. Ja, men i övrigt så står det lite text och lite saker som man kan göra. Men det är ungefär samma som jag har visat. Men vi tar bort den där också för att det där är ju inte särskilt snyggt utan man kan gå direkt på R Markdown så kan vi döpa den här till tabell 2. Vi tar bort den där, vi vill ha det som en PDF och vi vill create empty. Då kan vi göra som vi vill. Så då har vi title precis på samma sätt som tidigare. Så. Ja, det får duga med den. Så. Och det är samma sak här då, att här kan man skriva text. Här kommer det ett par tabeller. Så, en punkt. Och sen då trycker man på den här knappen. För att göra, du kan göra andra olika typer av såna här chunks än R då. Men om man trycker där, då blir det en R-chunks. Och här idag kan vi göra precis på samma sätt som förut. Vi kan skriva Pacman, payload. Så vi kan tänka oss att vi behöver nitter, vi behöver R Markdown. Så, och sen kanske vi då behöver läsa in det här datat. Och då finns det, om man hovrar över den här lite grann. Så, då ser vi att, ja, någonstans här så hittar jag faktiskt hittar jag en shortcut till den här. Och det är Ctrl, Alt och I. Så får man då sitt R direkt då. Och här kan vi då göra precis på samma sätt som tidigare, att vi läser in vårt datamaterial. Så. Och det är ganska praktiskt ändå. Man har ju på sidan här så har man ett antal olika funktioner man kan göra. Här kan man, om man inte då vill skriva in saker här så kan man använda den här för att vi kan kalla den här till exempel då läsa in data. Och vi har show code and output, show output only, show nothing, don't run code. Ja, men det ska vi göra. Show warnings, det vill vi inte. Då ser du, lägger den till där. Show messages, det vill vi inte. Och så. Och här kan man ändra det. Så man kan göra massa ändringar i den här som är ganska praktiskt. Man slipper skriva, men det blir enklare att jobba så då. Särskilt om man kanske inte är jättevan. Och sen kan man köra den i chunken också. Så man kör den. Så hittar de inte. Updo. Okej, det är något fel på det. R-et. Hittar den inte den. Vi kör den igen. Okej, vi kan köra den där i alla fall. Se om det är någonting här. Konsolen. Japp. Okej, antagligen är vi ju inte på rätt ställe då här. Och det är därför ni inte hittar den. Vi kan kolla det. Vi gör en till som är chunk här. Och då tar vi list files. Så får vi se. Eller vi kan göra så här. Vi kan kolla upp det här med get vd. Så vi är mitt bara home. Så det är därför vi inte kan se den där. Då kan vi ta bort den här. Och jag tror vi ska kunna ta bort den här också. Nej, nu kör den igen. Ja, man kan säkert markera och ta bort den. Jajamän. Så vi behöver helt enkelt då. Här.
sätta vart vi är någonstans. Och jag har den här i min dokument. I min YouTube. Och tror jag. Vi får se om den köper det där. Jo, nu laddar den in den. Och då kan vi återigen då bara göra en. Jag kommer ihåg det här då. Ctrl, Alt och I. Så, då kan vi då göra en names på den här. Och så. Och det där var ju då fel. Det var två där. Så allting som jag gjorde då i Emacs kan man göra i RStudio på många sätt, och det här är mycket enklare i, man får mycket mer hjälp i RStudio, men jag tycker såklart att det är bättre att köra Emacs för att det går fortare för mig att göra det som jag är van med det. Och så, men det går alldeles utmärkt då att köra här i RStudio. Det är bara att skriva in samma sak som jag skrivit in tidigare, och sen är det bara helt enkelt att gasa. Och den här kan man också då göra om till en precis på samma sätt som tidigare, kan man enkelt och nittra om den här till en tabell. Nu har vi ju ingenting som den gör då. Ja, den gör ju, skriver ut den där. Kan göra det bara. Så jag öppnar bara ett test. Och så kör vi den där. Och då öppnar den här som en. Ja, jag vet inte vad den öppnar den som. Den öppnar den internt. Men hur som helst så ser ni i alla fall hur det blir. Och så. Open in browser. Så. Här har vi den. Det är ganska snyggt faktiskt. Ett ganska bra sätt att jobba på. Det blir ganska tydligt och sådär. All right, men jag tänkte att jag skulle avsluta där. Det här blev en ganska lång film ändå.